Hörni, nu sitter man här framför sin eldstad med lite glögg och tänker efter på att Lucia är här och snart kommer julen. Och jag började med mina torsdagstips mitt i sommaren. Det är ett halvår sedan nu och jag har 500 000 visningar, 10 000-tals likes och kommentarer. Det är en fantastiskt rolig hobby det här. Men jag tänker, det har ju inte tagit slut för det. Jag har ju en del tips kvar att leverera så att jag fortsätter nog ett tag till. Eller vad säger du? Låt säga att du har fått en lista med namn och e-postadresser. Det kan vara anmälningar till någon webbinarium eller det kan vara någon kundlista som du har ärvt ifrån någon. Och så ska du få in dem här i Outlook. Då börjar man med att göra Ctrl A för att markera alla raderna. Ctrl C för att kopiera. Sen ställer du dig på skrivbordet och skapar en vanlig textfil genom att högerklicka och välja ny och så textdokument. Öppna den i Notepad och gör Ctrl V, klistra in. Sen markerar du texten mellan ett för- och ett efternamn och gör Ctrl C för att kopiera. Gå på Edit och Replace, eller Ersätt. Klistra in den och välj kommatecken. Så väljer du Replace All. Så byter du ut alla tab mot kommatecken. Och så sparar du filen. Ctrl S. Och sen går du ut igen och nu kommer tricket. Då döper du om den till .csv. Så klagar Windows lite grann och undrar, vet du vad du gör? Ja, det vet du vad du gör. Sen hoppar du in i Outlook. Går in på Ctrl 3 för att komma till kontakter. Så ställer du dig på dina kontakter. Högerklickar och väljer ny mapp som du kallar Import 2018-12 eller något sånt där. Ställ dig i den, gå på Arkiv, öppna och exportera och så väljer du Importera och exportera. Importera från annan program eller fil, gå på nästa, komma avgränsade värden, nästa. Bläddra fram till skrivbordet till den filen som du just gjorde. Klicka på nästa, välj målmapp och kryssa i. Men när du kryssar i att du ska importera den här filen, då får du välja vart ska de här fälten ligga. Förnamnet drar man hit bort till förnamn. Efternamn drar man till efternamnet så att Outlook vet var den ska lägga texten som den importerar. Och e-postadresser finns en hel rad här nere. Då väljer man mailadressen, drar man till e-postadress. Klickar man OK, klickar på slutför och så håller den på att jobba lite grann. Och vips har du fått in alla adresserna i din Outlook från Excel. Tycker du nu att det här gick lite för fort? Jag vet att jag gör det snabbt för att jag vill få ner videoklippen. Då har jag gjort en ny pdf, du kan det här, skriv ja eller pdf här nedanför så skickar jag över den. Jag har också lagt in Jonathans smarta tips om hur man lyfter in events från Excel och in i din Outlook-kalender. Baserat på datum och texter och sådär. Jätteklipskt. Jag heter David och vi ses som vanligt nästa torsdag igen.